Precis här sitter den. Viljan att vinna. Många har pratat om våra väggar. Och så här ser den alltså ut. Väggen. Men vinnarkulturen sitter även i skölden, i vår historia. I ansiktena på alla hjältar som kämpat i vår tröja sedan 1932. Den sitter på läktarna. Den står på läktarna. Den hoppar. Den sjunger allsång på torget en dag i april. Vi är klubben där ingen är större än skölden. Men ingen är heller mindre än skölden. Den för oss samman och alla kan bära den. Alla kan vara med i vår familj. Just det, familjen. Ett ord som andra uttalar föraktfullt, men som betyder allt för oss. Vi har aldrig förstått vad som är fel med att ta hand om varandra. Jobba hårt tillsammans och dela samma dröm. Det finns många som tycker saker om oss. Det finns många som älskar att räkna ut oss. Det finns många som vill se oss falla. Alla kan falla, men det som räknas, det är hur många gånger man reser sig. Vi vet att det gör ont att vinna. Men vi vet också att ärren bleknar och blåmärkena försvinner. Medaljerna blir kvar. För alltid. Lundqvist. 5-1. Titta på Jörgen Jönsson och åker rakt igenom. Och gör mål i krysset! Attesson går själv. Och det var Greger Attesson! Välkommen till familjen. Vi är Färjestad.